Jonnie Viola. Jonnie var en ängel, högklädd i svart. Han ville vara ute var eviga natt. Han visste var de bodde och var de höll till. Han kände även Oskar och Buffalo Bill. Och Jonnie, vad gör du? Han var en ängel. Men Jonnie, vad gör du? Så en kväll när Jonnie skulle gå ut sa hans mamma med damm i brösten: Jonnie, var ska du gå? Jag är så orolig på dig ikväll. Men Jonnie sa bara: ut. Men Jonnie gjorde incheck på bensinmacken. Det skulle ha en tjejo. De hade alarm på den. Så pengar kom och Jonnie vågade dra iväg. Men vägen är krökt och i vägen stod ett träd. Och Jonnie, vad gör du? Han var en ängel. Och Jonnie, vad gör du? Hej, och Jonnie, vad gör du? Han var en ängel. Och Jonnie, vad gör du? Jonnie flög upp till Sankt Pär. Men Pär sa bara: Jonnie, vad fan gör du här? Du får ta och gå ett par och trappa ner. Där ner finns det plats för många, många fler. Och Jonnie, vad gör du? Han var en ängel. Men Jonnie, vad gör du? Och Jonnie, vad gör du? Jonnie, vad gör du? Hej, men Jonnie, Jonnie. Han var en ängel. Och Jonnie, Jonnie. Och Jonnie, vad fan gjorde du så på? Han var en ängel. Va? Svarar du? Jonnie. Hej, Jonnie.